Hej, här ska jag rejs. Idag tänkte jag visa er main. Idag har jag inte mycket att göra, så jag har inte stora planer på videos och så. Så därför tänkte jag bara visa en liten tutorial för den här snygga bilen. Är den inte snygg? Sexy car. En kabbe. Om inte just det. Sick.